Hej! Idag tänkte jag tipsa om böcker som har, det är lite olika genrer, men det är liksom, temat skulle kunna vara skymningsland eller liksom in i skuggorna. Det är böcker som där är liksom karaktärer och liksom stämningar och handlingen är liksom lite mörkare, lite så här skummare. Men väldigt fascinerande alla tre. Den första här då, De levande stad, Nicola La Gioia. Italiensk journalist, författare som har skrivit en bok om ett väldigt, väldigt uppmärksammat fall i Italien 2016. Personligen visste jag inte någonting om det här innan. Men det här är en bok som har liksom låtit höra om sig. Det alltså utspelar sig då mars 2016. Och det är då Italien, Rom. Och det handlar om den här då 23-åriga Luca Varani som då hittas i en lägenhet utanför Rom. Brutalt mördad, alltså riktigt hemskt mord. Och till slut så hittar man då två förövare, två unga män som då båda två kommer från välbärgade familjer. Och till synes finns inget motiv, ingen förstår varför det har hänt. Och det här skapade en enorm, en stor nyhet framförallt i Italien då förstås, men även runt om i världen just på grund av personerna som var inblandade och som sagt, ingen förstod riktigt varför det hade hänt. Den här då författaren, han har tagit del av undersökningsprotokoll, förhörsprotokoll. Han har liksom gjort mycket research runt det här. Han liksom väver in sig själv i handlingen. Så det är liksom både då liksom innan, under och efter själva det här dådet. Och det som är fascinerande framförallt med boken är att den ger en bild av ett Rom som är väldigt, väldigt långt ifrån liksom det här, ja, den eviga staden, liksom turist Rom som många gillar och älskar i Rom. Men, och det gör den här författaren också. Han liksom skriver om att det är, han är lite ledsen över hur Rom i hans ögon har utvecklats. Liksom har blivit en skymningsstad helt enkelt. En stad där det är mycket, mycket korruption. Det är liksom, det finns, alltså det, allting är kaos på något sätt och vis. Det finns det liksom ingen, vem undrar, vem bestämmer, vem, det är mycket så här småbrott och sånt. Och det är liksom, ja, det är ganska rörigt och kaosartat och han har en väldigt kluven inställning till Rom. Så det är väldigt mycket, det är väldigt fascinerande det här liksom någon slags nedstigning i ett helvete som han beskriver här, både den här händelsen och också hur det är liksom i Rom i den här tiden. Sen har vi Rom förändrats efter det lite grann, jag förstått det som, men det är väldigt fascinerande, både om man gillar true crime men också om man vill liksom, ja, läsa om Rom och Italien och sådär. Väldigt, väldigt fascinerande bok. Nästa är den här då, Christopher Vita, Demon Time. Roman som kom i höstas. Christopher Vita är en film- och spel- recensent journalist kan man säga. Han jobbar på SVT. Och framförallt känner jag honom som då recensent av filmer. Ganska ung. Det här är hans debutroman. Och den utspelas i Los Angeles. Det är under pandemin. Det handlar om Alexander, en svensk fotograf som jobbar där tillsammans med sin amerikanska flickvän Luna. Och hon försörjer sig genom att jobba på strippklubbar och har ett OnlyFans-konto då, som drar in pengar. Och tillsammans så ja, de liksom rör sig i den här liksom undervärlden i Los Angeles. Liksom en skuggvärld som är då fylld av liksom, det är gangsters och det är, ja, det är droger och det är strippare och det är liksom mycket så här skumma människor. Och till slut så de försöker liksom, de har problem att få pengar och sådär. De förstås stöts också ihop med tvivelaktiga människor som liksom
ja, ute efter dem, och de, det blir till slut så att de får nästan fly för sitt liv. Det också fascinerar mig här, det är liksom Los Angeles vid den här tiden när det var pandemin, det, liksom, det var bränder överallt, det är liksom den här smogen ligger över staden. Liksom man skapar en känsla av liksom att de är i nästan ett helvete. Och jag tycker den här, den tangerar lite ibland liksom till att bli lite plump. Det är ganska mycket sex och det är ganska mycket våld, och det, den har jämförts lite grann, eller den har liksom jämförts lite med som att Natural Born Killers möter True Romance. Och det stämmer väl lite grann tycker jag. Men den här, jag tycker att han håller sig på rätt sida. Den är väldigt underhållande, fascinerande, välskriven. Och jag tycker också att det är modigt att en svensk författare kan skriva en sån här bok idag. Där allting ska vara liksom, handlar bara om sig, om en själv och liksom självbiografiska romaner och sånt där. Så jag tycker att han har vågat någonting här som jag i alla fall uppskattar det väldigt mycket. Och till sist en, kan man säga, en gotisk thriller, en skräckroman. Jag läste den på engelska då, The Only One Left, Riley Sager. Den här kommer ges ut på svenska i juni i år. Då kommer titeln vara Hon som blev kvar. Och det här Riley Sager är en författare som har nischat in sig lite grann på det här, skriva liksom skräck thrillers kan man säga. Det är liksom, det är inte skräck och det är inte helt thrillers, men det är någonstans däremellan. Och den här är liksom en gotisk thriller som är så här klassisk setup. Det är ett slott på en klippa liksom i havet. Gammalt slott, och där bor då en kvinna som är liksom förpassad till rullstol eller sängen. Hon är liksom stum, kan knappt röra sig. Och det går liksom en myt om henne att för många, många år sedan, för flera decennier sedan, så mördade hon hela sin familj i det här huset. Man vet inte riktigt, men det är liksom hon den enda som blev kvar efter den här liksom massaken. Och i nutid nu så kommer det då en vårdare hem till henne som liksom tar det här jobbet mot bättre vetande. Liksom. Hon har hört lite rykten om det här, men hon tar det här jobbet för att ta hand om den här då kvinnan. Och också lite nyfiken på vad som har hänt. Så hon tar också med sig en skrivmaskin till den här kvinnan. Och plötsligt så sätter sig, hon liksom har ju skrivit tidigare och sådär, och hon är liksom, enda sättet för henne att berätta någonting, det är att använda den enda, typ ett finger som hon kan röra. Så hon sätter sig vid den här maskinen och så skriver hon, jag vill berätta min historia. Och där börjar det då, hennes liksom version av vad som hände. Och det här är också en väldigt så här, alltså mycket vändningar. Och man vet inte riktigt från ena stund till den andra vad som egentligen händer eller har hänt och så. Jag tänkte lite på den här klassiska Rebecca, Daphne du Maurier, den boken. Väldigt fascinerande, väldigt spännande och lite skrämmande. Det är så här lite mysryslig. Så jag hoppas att den kommer på svenska, att den kommer att, jag kanske ska ta upp den då igen och prata om den. För jag gillar den verkligen. Tack så mycket.